ADHD-tips 18. Starta för guds skull inga krig. Ja, och jag spelar ju in det här samma år som Ryssland har startat krig med Ukraina. De kanske skulle ha lyssnat på det här inlägget som kommer nu. Men vad menar jag då med att starta inga krig? Nej, men såklart, jag menar ju såklart att undvik konfrontation så länge du kan. För att när vi, om vi möter någon med kritik, så kommer den att vilja försvara sig istället för att lyssna. Så vi behöver hitta ett bra sätt att möta människor som inte förstår oss eller vårt barn. Ofta hamnar vi i konflikter med skolan för att det finns en vuxen, det kan vara en lärare, det kan vara en resurs, det kan vara en fritidspedagog, ja, vem som helst i skolan som på något sätt då kanske inte har den kunskap som behövs för just ditt barn. För att det finns ju de som är sjukt bra på till exempel ADHD. Men om ditt barn har ADHD men inte av den sort eller slag eller har de egenskaperna som den personen är bra på, då kanske det inte funkar ändå. För det finns ju någonting som också heter personkemi. Det är ju så här, jag gillar ju inte alla som har glasögon för att de har glasögon. Utan i så fall så gillar de för de olika egenskaperna de har. Jag ogillar inte heller människor som har en viss hårfärg bara för att de har en viss hårfärg. Utan det är egenskaper hos några individer som jag kanske ogillar. Det vill säga, generellt sett så gillar jag alla tills de bevisar motsatsen för mig. Det har jag bestämt mig för. Och det bestämde jag för när jag var väldigt liten. Sen finns det ju någon som har haft glasögon som har varit snälla. Så finns det de som har haft glasögon som var jättedumma. Men jag går inte omkring och tycker att människor med glasögon är på ett och samma sätt. Och detsamma gäller ju såklart om man har en diagnos. Vi är olika. Symptomen som vi har landar ju på oss lite olika också beroende på vem vi är i grunden. Så att en enormt stökig person kanske redan var väldigt energisk och har fått hyperaktiv impulsiv ADHD. Ja, men då blir det lite mer. Eller någon som är väldigt lugn och introvert kanske får en diagnos som Asperger eller inom autismspektrat då. Och då blir dubbelt lugn på något sätt. Så att vi kan inte säga så här gör vi. Det vore ju fiffigt om det vore så här, hej, ta på dig ADHD-glasögonen så skulle man fatta det här. Men vi är inte där än, men jag tänker att vi kommer. Det här är ju ett sätt liksom, att lära oss liksom, hur vi gör. Men ett då. Starta inga krig. Två, tänk på att vi alla vill ju samma sak, det vill säga lösa problemet. Tre, förutfattade meningar. De kan du kasta i soptunnan för att de kommer inte att gynna dig. Är det någon annan som har det, då får du bita i läppen, bita i tungan och upplysa och ge mer kunskap. För jag tänker så här, om vi kommer till skolan och är förbannade redan från början, då kommer vi att mötas av exakt samma sak. För ni vet som det heter, känslor smittar. Det gör ju även glädje, så varför skulle inte ilska göra det? Tänk dig själv. Du kommer till jobbet och någon kommer fram skitförbannat till dig och klagar på något. Kommer du vara glad då? Nej, du kommer möta personen på precis samma sätt. Och om du går till skolan och skäller ut en lärare, då kommer antagligen den här läraren att, hur proffsig den är, tänka på ditt barn som där det barnet har en förälder som skäller. Och du vill ju gynna ditt barn, så se till att ha bästa möjliga relation till läraren, till lärarna, pedagoger, andra vuxna som ska hjälpa och stötta ditt barn. För det kommer bli lättare för dem. Och när det blir lättare för dem, då kommer du få ett mindre frustrerat barn hemma som gör att du inte kommer gå till skolan och skälla ut någon. Så det här är ju ett vinnande koncept, en så kallad god cirkel istället för ond cirkel. Så när du känner den där irritationen, gå ut, släng i soptunnan några gånger, bita i läppen,
Tänk, den här personen har ännu inte lärt sig det den behöver. Nu ska jag hjälpa till och lära ut vad som behövs. Så starta inga krig. Lös konflikter.